Hej! Det här var inte fröet. Går det eller? Syns jag? Hörs det? Ja, det hörs! Det är en grej som ingen kan ha missat, men som jag inte har filmat någonting ifrån. Det är ju hur mitt hår gick från det här till det här. Någonstans efter 2 månader i karantän insåg jag att nej, livet är fan för kort. Det kan vara så att det finns ett samband mellan det här och det faktum att jag hittade Brad Mondos YouTube-kanal. Där han kollar på personer som klipper sig och färgar sitt eget hår. Och han sitter där och förfäras över vad som händer. Och jag tänkte, man kanske ska prova. Men grejen är så här att efter att ha kollat på, jag vet inte om det syns, och nu har jag haft det här i tofs hela dagen. Så att nu ser det ju, kolla den här positionen. Jag tänkte i alla fall, hur fan svårt kan det vara? Det kan inte vara så svårt. Så jag lärde mig asmycket om blekning, asmycket om hår. Precis innan vi flyttade tillbaka till Oslo så klippte jag av det och slingade det hos frisör. För att hon skulle bara jämna till det lite. Det blev inte jättejämnt va? Så det slutade med att jag, efter att det var avklippt hit, så färgade jag det själv igen. Och det sjuka var att jag tänkte att vi bara köttar på blekningsmedel och bara ser vad som händer. Det är bara hår. Ja, jag får la raka av det då, om allt ramlar av. Jag får la ta YOLO. Nej, men grejen var ju att det blev svinbra. Det var lite orange, men det var fan inte mycket. Lite orange och lite gult. Och då har jag lärt mig att om håret blir lite orange så behöver du mer gröna pigment. Man får vara försiktig så att man inte har i alltså en grön toning. Och då måste man vara försiktig så att man inte har i toningen så pass länge att det riktigt ljusa håret blir grönt. För det kan ju hända. Jag fick i alla fall fram att askblond har grönt i sig. Om det heter askblond så har det grönt i sig. Jag letade efter extra ljus askblond. Jag hittade bara ljus askblond och tänkte, det är väl typ samma sak. Nej, det var inte det bra. Tänk er att ni har lagt så sjukt mycket tid på att få ert hår bra. Ni lägger i en toning som ska vara i typ 20 minuter. Ni går på toaletten efter 5 minuter. Tittar lite snabbt i spegeln och ser att ni är... Så här har man lagt, eller här hade man lagt hur mycket tid som helst på att bleka håret. Och på att få en skitbra blond färg. Och så tonar man det mörkbrunt. Men då har jag i alla fall förstått att om man gör det här så kan man göra... Så nu är det liksom... Det är inte mörkt, men det har börjat gå ur lite. Men jag tänkte att... YouTube... Då har jag förstått som att man kan göra något som heter bleach bath. Oj då, hallå, hej! Bleach bath. Som är typ en mild blekning. Och syftet är då att hårstråna ska inte liksom blekas upp, men de ska släppa den färg som de har dratt till sig, alltså toningen. Jag har hittat extra ljus askblond. Jag har köpt blekning. Jag har googlat hur man gör bleach bath. Jag är lite tveksam till hur fan det här ska gå, men jag tänkte att nu ska jag filma detta och se hur det blir. Jag är så jävla osäker på det, för jag vet att om man får i hårbotten så kommer ju det här är helt, det har ju aldrig blivit blekt innan, så jag ska väl inte ha här nere. Jag tänker att det gör ju ingenting om det är lite mörkare uppåt. Det viktigaste är ju att det inte är ljust här och mörkt här. Och sen har jag, om jag har fattat det rätt, så kan man ha blött hår. Och då behöver man inte blanda i vatten i själva bleachbathet. Men hur fan ska man sektionera upp håret som man... Alltså för grejen är att det här ska sitta i typ 5 minuter. Hur fan ska man ens hinna få i det i hela håret? Och tvätta ur det på 5 minuter. 5 minuter är ingenting.
Alltså jag blir så stressad. Men om vi tänker logiskt. Man vill att det ska vara ljusast här uppe. Solen träffar här. Då måste jag om jag då börjar här och sen går ner och så får jag här skita i det understa underhåret, för det hellre att det är mörkare än det här uppe. Logiskt. Vi gör så. Jag blöter håret och så kommer jag tillbaka. Och bleach bath, för de som inte vet det är alltså typ man späder ut sin blekning för att den inte ska ta lite hårt. Så det är ganska vanligt att man gör det om man låter jag som värsta proffs där. Jag har ju för fan ingen aning om vad jag håller på med. Men man gör det ofta om man har crazy colors i håret. Alltså om man först bleker det och sen lägger i blått eller rosa. Så för att man ska slippa slita så mycket på håret och köra en hel blekning så gör man en halv blekning. Nej, men så späder man ut blekningen med shampoo eller balsam och vatten. Eller så kan man ha blött hår när man gör det. Det som jag är mest nervös över nu är att jag har lagt ett sånt jävla jobb på att slinga hela håret så många gånger. Och varit så försiktig. Och nu ska jag ha i någonting i hela håret. Jag gillar inte det Erik. Vad är det här förresten? Ja, titta där. What? Titta där. Vad är det? Kolla vad stor han har blivit. Att du är stor vovve nu. Att du tog baby. Fan får man av den här då? Nej, jag petade ner den. Jag petade ner den där. Nej. Nej. Fan ska jag få ut det här nu då? Nej, kolla. Det blir ju stopp nu. Nej. Så. Nu ser det ut så här. Och nu har jag inte blandat i något något konstigt än. Utan jag har bara blandat det som var i förpackningen. Men det finns ju säkert något sånt här mått. Så många delar vatten så ska du ha så mycket shampoo och sådär. Jag skiter lite i det. Jag tänker att jag spär hellre ut. Eller det skiter jag inte. Jag har ju läst att det finns. Men jag kommer inte bry mig om det. För att jag... det här var den enda blekningen jag hittade. Och den är svinstark. Och jag tänker späda ut den. Eller att jag späder ut den lite mer. Och att det inte liksom lyfter så snabbt. Luktar det äckligt? Ja, mamma tycker det luktar gott. Jag tar mitt sån här barningen-shampoo. Så, det är säkert jättebra. Ta lite mer vatten. Oj, nu är det jättelöst. Så det har typ samma konsistens som bearnaisesås. Så kanske ni vet om ni gillar bearnaisesås. Jag tänker nu att jag tar på båda sidorna. Så försöker jag liksom ha någon form av fin fördelning på det. Ja, då kör vi. Alltså hur ska man hinna? Morra inte på tanterna. Men shit, jag får panik nu. Det här kommer ju ta skitlång tid att få i. Hur fan ska jag få i allting? Och handskar vet jag att man ska ha. Men när man har panik så skiter man i det mesta. Så här kanske är bättre att göra. Det började så jävla noggrant och nu bara fuck it, vi kör. Och när man gör bleach bath har jag i alla fall förstått att man aldrig ska ha folie eller någon annan skit. Man ska kunna se hela tiden. Om det lyfter sig. Men gud, här lyfter det sig som fan. Som sagt, jag vill ju inte att det ska bli ljusare.
Jag vill liksom inte bleka det. Jag vill ju bara att det ska, den här toningen som jag körde i, som var inte ljusaskblond utan mellanbrun. Att den ska ju fan med släppa liksom från håret. Vet ni vad, vi gör så här nu. Så här mycket panik har jag just nu. Det håller fan inte att pensla, det går inte. Jag måste bara i hela håret just nu. Don't do this at home, kids. För det här är inte bra. Det kliar på händerna. Det luktar äckligt. Det här är inte bra. Alltså ser ni hur fort det lyfter? Jag kan inte titta ens. Det är så starkt. Herregud. Och det här med, jag ska inte ta hårbotten. Nej, grattis Michael. Det ser verkligen ljust ut nu. Gud vad ljust det är. Shit vad ljust det är. Herre helvetes. Jag kommer få så mycket kommentarer om att jag är dum i huvudet. Men alltså det funkar ju. Det kan man ju liksom inte neka till. Kolla! Ja. Nej men gud. Nej men nu är det ju skitljust. Alltså förstod ni att jag var svarthårig för två månader sedan? Så var jag svarthårig. Herregud. Nu går det ju inte längre. Nej, nu går det inte längre. Men det blir nog fan bra tror jag. Men nu går det inte längre. Nej men gud. Det har jag fan glömt. Nej, nu går det inte längre. Nu skiter jag i det. Eller? Nej, nu kör vi ut det. Vänta mig. Alltså det rann ut så jäkla mycket grön färg ur mitt hår. Det var det sjukaste. Nu ska vi se då. Oj. Titta. Det ser ju knallorange ut i... Så jag kan sänka värmen lite. Okej, det är orange. Men det här är ju jättebra. Alltså ser ni det? Det ska inte vara så här sen. Visst, jag ska ju tona det. Men fan vad bra det funkade för att få ur den här mörka färgen. Nu har vi 2 alternativ då. Det ena är ljusaskblond. Det andra är den här. Light Iced Blond. Det enda är att jag är sjukt osäker på om jag har tillräckligt ljust hår för att den här ska ta någonting. Vad är det värsta som kan hända? Alltså jag har ljusaskblond i mörkare. Vi kör. Vi testar den här. Det blir bra. Detta var ju det sjukaste. Det är ju inte så jätteorange eller? Nu kör vi igen då. Alltså med toning, bara så ni vet det. Med toning finns det ingen anledning att hålla på och finlira. Toning ska på snabbt så att det inte blir ojämnt. Man ska inte hålla på och pensla på med toning. Tänk om det här bleker upp mina... Nej. Tänk om det här bleker upp min hårbotten nu. Jag tror fan att det kan bli bra ändå. Det enda jag är nervös för nu, det är hårbotten. Nej, den blek botten. Den bleker upp min hårbotten. Ja, alltså det är för sent. Nu är det för sent att göra något med. Det är bara att vänta. Så hur det blir. Alltså jag försöker vara positiv, men nu blev jag orolig. Det ser ju inte lika orange ut som det gjorde innan. Men här är det ju jätteorange. Det är så här. Jag ställer ordning lite här.
och får ett litet mentalt sammanbrott. Och så ses vi strax. Jag vet inte var jag ska börja. Det är jätteljust. Det är jätteljust. Och jag vet inte om det här är bra eller dåligt. Men nu har jag väntat i 20 minuter. Och jag tänkte duscha ur allt det här. Vi ses snart. Det här var en så dålig idé. Exakt det som jag sa skulle hända hände ju. Jag vet inte varför jag inte lyssnade på mig själv och gav fan i hårbotten. Men jag vet inte om det är så illa som jag tycker det ser ut nu. Jag tror att istället för att göra något förhastat och slänga i... Alltså jag vet att slänger jag i den extra ljus askblond så löser sig allting. Så det är liksom ingen fara så. Men okej, då vet vi att Costume Cream Gloss 1010 bleker. Vi får se imorgon vad vi gör. Vi ses imorgon. Nu är det morgonen efter. Och det pendlar lite mellan att jag tycker det är skitfint och att jag får lite panik för att det inte riktigt är den här kalla, blonda, trevliga färgen. Men å andra sidan, jag kanske passar bättre i en varm färg. För det var det jag egentligen inte gillade med den här askiga. Att det blev så... Det kändes lite dassigt för att det var ingen värme i håret. Så nu har vi fått tillbaka värmen. Jag vet inte om det är för varmt. Ja, nej, men vi kör väl bara. Nu ska ni få se. Så här ser det. Och grejen är att det är orange i botten. Men när det har torkat så blev det liksom inte... Det känns inte så farligt längre. Nej men alltså det här blir nog bra. Det här är bra. Nu måste jag låta mitt hår vara. Och det jag gillade med var ju att de här slingorna som jag har gjort. Eftersom jag tog i allting i hela håret. Så liksom, jag var ju rädd för att allt skulle bli en enda färg. Men det är ju rätt självklart att där jag inte har slingat. Där har det ju heller inte blivit så ljust. Det har ju liksom behållit det här mörka fast det är en annan ton i det nu. När jag fick bort den här askbruna. Så här blev det. Jag vet inte om jag ska rekommendera er att göra det här hemma. För det kändes ju som att det kunde lika gärna gått åt helvete. Men testa om ni vill. Alltså bleach bath var ju en jäkla bra grej. Det som känns skönt är att det känns liksom inte som att det här jag har gjort nu har slitit så jättemycket mer på håret. Det är ju torrt i ändarna. Jag har ju generellt torrt hår eftersom jag har både lockigt hår och lite frissigt hår. Men det känns ju inte torrare eller så mycket mer slitet än vad det gjorde igår. Jag ska ta med nu så ni får se hur det ser ut i dagsljus. För det blir liksom lite mörkare när man är inne. Har du ett äpple? Vill du ett äpple? Okej, jag kommer med det strax. Ska vi se. Så. Okej, det var rätt bra ljus här inne då. Men ser ni? Det är liksom, det är varmt men det är ju inte det här fula hemmablekta orange. Utan det känns ändå som att det är en varm, härlig nyans i det. Nu ska vi äta frukost, gå ut och gå långt promenad med Io, lekplatsen. Så hoppas jag att ni får en jättebra söndag, ni också. Hoppas ni drog någon form av lärdom utav mitt hemmaprojekt. Antingen att gud, det där ska jag också prova. Eller att, fy fan, nej, jag går till frisör. Men vi ses igen snart. Vem vet, kanske med en hårvideo till. Ska du säga hejdå, Io? Nu säger vi hejdå. Hejdå. Okej,